Abraham Falk letar alternativ i mitten. Ja, den hamnar här borta hos Håkansson som inte riktigt får kontroll men skjuter i mål! Trelleborg återtar ledningen. Mattias Håkansson såg ut att tappa den bollen lite grann. Det var ingen kanon första touch men la ju upp den perfekt och smeker in den i bortre. Här ser vi återigen första passningen här. Den från Pode som skär igenom Ljungskile-försvaret. Och sen Brannefalk som ofta fyller på offensivt. Och som du säger Peter, ingen supertouch första touch men en väldigt behärskat avslut. Han får så gott om tid på sig så även om han inte får en supertouch så hinner han ändå lägga den till.